Vi öppnar upp Studio Oddset Fotboll igen och i det här märkliga fotbollsåret ska nu Champions League avgöras trots att det är kräftskivetiden, Nisse. Mm. Vad är din relation till kräftskivor tänkte jag säga, men till bra. Champions League? Bra, jag tänkte jag säga. Mer matcher. Exakt. Mer matcher, kvartsfinaler och allsvenskan. Ja, det är bra, det är härligt. Det ska bli väldigt kul att följa upplösningen här nu. Och Europa League. Och Europa League också, men idag så ska vi fokusera på sista åttondelsfinalerna i Champions. Yes. Varmt välkommen Christer Mattiasson till Studio Oddset Fotboll. Tackar. Hur är läget med dig då? Det är fantastiskt. Solen skiner och fotbollen är igång. Idag tränare i Sollentuna. Ja. I den intensiva norrätten. Den intensiva norrätten, ja. Nu får vi lära oss spela riktig fotboll var tredje dag. Och få hitta en bra belastning på det sättet. Det är otroligt kul. Det är svårt att träna fotboll när man ska spela fotboll. Men det är därför man håller på att träna för att spela matcher. Så att vi är otroligt glada för det. En kort men intensiv spelarkarriär i och med att du slog igenom så pass sent stod vi och pratade om här innan. Ja, det blev ju det. Så som 20-åring så gick jag ut till Elfsborg. Så att, det är ju årets sent. Komet. Ja, det var ju senare då när vi hade avancerat till Allsvenskan till slut efter 96 då, så att det blev 97. Så att det är väl ingen som kommer bli så gammal som mig som årets komet. Och sen även titlar i Djurgården? Ja, det blev ett cupguld där. Och ett SM-guld precis dubben. Och sen så fick jag äran att vinna cupguld med AIK också. Just det. Och en sväng i Norge? En kort sväng. En 3 månaders sväng. Trivdes inte så bra där. Så att jag valde faktiskt att bryta mitt kontrakt rätt så tidigt. Jag hade kunnat sitta där och tjäna pengar. Men det är inte mitt sätt. Jag vill spela fotboll. Det var det. Om du ska plocka ut ett fint minne som spelare? Oj. Det finns egentligen 3 stycken saker. Det är Elfsborgs uppgång 96, givetvis när man har spelat en klubb så pass länge. Det är Champions League med AIK och så är det givetvis när vi vann SM med Djurgården. Det är de 3 som ligger starkast. Vilken klubb liksom känner du, det här är min klubb? Är det ändå Elfsborg eller? Ja, men det är klart. Mm. Efter 7 år i den föreningen, en klubb som var en liten förening egentligen om man tittar på vad de är just nu. Som växte och har därifrån 96 då hållit sig kvar i Allsvenskan. Jag tror att de och något lag är kvar bara sen dess. Vad av alla tränare som du sprang på under din karriär, vem tycker du sticker ut så här idag som fotbollstränare själv? Det är 2 stycken som jag tyckte. Lindroth med sin offensiv i Elfsborg där vi gick för att hellre göra 5 mål än att spela 1-0 och tillbaka hem. Och så Stuart Baxters taktiska del i AIK, hur han tog sig an så pass stora lag under den tiden och hanterade på ett jättefint sätt. Vad har du tagit med, liksom, plockar man bitar från olika tränare när du formar dig själv som fotbollstränare? Eller hur copy-pastar man någon särskilt mer? Eller? Ja, det är klart att man tar delar av allting. Som sagt. Men det är ju svårt också att sätta ihop det. Sen har du en helt ny spelartrupp i Sollentuna till exempel. Men delar av det, hur man har blivit hanterad, hur man rent taktiskt kan förändra matcher och hur offensivt man kan spela där ute. Så att, lite av det, alla delar. Dina minnen av Christer från plan? Ja, vi har inte ens nämnt allsvensk skyttekung och assistkung samma år. Nej, exakt. Faktiskt, assisten där, jag vet inte var de kommer ifrån, men målen vet vi att du kan göra. Ja, de var ju nära. Det var ju ungefär 1 meter ifrån. Men det räcker ju. Det handlar ju om att målen står ju vid kortlinjen. Så var jag där inne så gör man mål. Matti Goll, gillar du det smeknamnet? Ja, det tyckte jag var kul. Det är klart att det förknippar ju lite grann vad jag sysslar med. Ja. Alltså, ha inte bollen ute på plan utan ha det i straffområdet. Vi hoppas att de vi ska prata om nu i alla fall är hyfsat vana vid att spela tajta matcher. För nu ska vi fokusera på Champions Leagues åttondelsfinal. Då ska det alltså äntligen göras upp vilket klubblag som är bäst i Europa när Champions League till slut ska avgöras. Och fredag kväll och lördag kväll spelas 2 åttondelsfinaler var och sen flyger alla 8 kvartsfinallag till Portugal för en miniturnering i nästa vecka. Och det har vi redan varit inne på. Väldigt, väldigt kul ska det bli. Ja, det är många, många duktiga lag med. Stora lag som nog är väldigt sugna på att spela lite fotboll.
Om vi börjar då direkt med den första åttondelsfinalen som är kvar. Juventus-Lyon. Lyon har med sig 1-0 från i våras och sin hemmaplan. Vad löser den gamla damen det här? Ja, jag tror det. Jag tycker att de kan ju inte ha spelat som de brukar göra där de är trygga i alltihopa. Men man har Ronaldo, man har lite spelare som kan göra lite saker extra där ute. Så att de vinner nog med 2-0 som de brukar göra och sen stänger de igen matchen. Lyon har nu fått en match. De spelade i fredags mot PSG i Franska cupen. Hur viktigt tror du det var för Lyon? Nu förlorar de. Mm. Och det är aldrig bra att förlora matcher och en cup. Sådär. Så det är väl inte dunderskönt för farten i gänget. Men däremot, de höll 0-0 90 minuter. De höll 0-0 mot Juventus hemma. Så de är duktiga bakåt. Men det är frågan om det räcker här. Så tydlig fördel Juventus? Ja, i mina ögon. Absolut. Och sen så kanske den riktigt stora bataljen på Etihad Stadium i Manchester, där City har satt sig i förarsätet med 2-1 från Madrid. Löser marängerna det här då? Ja, det tycker man när man läser Real Madrid. Då tycker man att de ska vinna. Och de ska alltid finnas i en CM eller en final. Här är det ganska två lika gäng sen säsong. Duktiga, många, många duktiga individuellt spelare, skickliga. Och det blir väl en liten taktisk duell här. Se om Pepe, han har ju varit där. Han gillar väl att spela mot Real Madrid. Antar jag med sitt Barcelona. Så tät match. Ser du på, måste jag säga att Real, Zidane har ändå fått Real att inte bli det här High Chaparral-gänget. Man håller nollan i 8 raka och vinner ligaguldet. Och man har sett lite mer kontrollerande ut. Tror du att det kan gynna dem? Absolut, absolut. Men det som kommer bli mest intressant är ju att det är två offensiva lag som verkligen vill framåt. Så att jag tror på målrikt match. Sen vem som drar det längsta strået, det blir svårt faktiskt. För det blir den här individuella skickligheten när man verkligen släpper loss de här spelarna. Och det gäller så mycket. Så det ska bli otroligt kul. Kevin De Bruyne har varit rätt bra i sitt... Ja, han kan ju avgöra matcher både på frisparkar individuellt skickligt med sina djupledslöp. Och det är så mycket skicklighet i den spelaren, så att det är otroligt att se. Du måste gissa ett lag till kvartsfinal. Ja, då tror jag faktiskt Real Madrid tar det sist. För då någonstans känns de tryggare. Mm. Jag personligen tror att bortafördelen kanske för Real nu när det inte är någon publik är att de har faktiskt ödet egna händer med att göra borta mål. Om det behövs göras 3 mål, då kanske de till och med gör det. Det behöver de ju förmodligen göra också. Sen så har vi en match som kanske inte är så spännande, där Bayern München har med sig 3-0 från London och ett Chelsea som nu förlorade FA-cupfinalen i lördags mot Arsenal. Där luktar semesterutcheckning på Chelsea, va? Ja, det visar jag. De borde nog inte gå på fulla kaliber här, utan de borde ta. Sen, jag tror inte att Chelsea har det i sig heller att göra en sån här dundervändning, att de liksom kan komma och liksom hade en tuff dag, utan här är Bayern München alldeles för smarta och för skickliga på hemmaplan, tror jag. Så Bayern kommer nog vinna ändå, tror jag, bara farten. Samtidigt som den spelas Barcelona-Napoli, och den tänker jag titta på i alla fall. Där är det 1-1 från Italien och ett Barça som svajat kanske fel, men de har inte sett lika superövertygande ut under våren här, eller? Nej, det håller jag med om. Men det är ju som alltid, om inte Messi fungerar och han gör det lilla extra, då blir det inte de enkla segrarna när de rinner iväg. Nu har ju de fördelen att de ändå har 1-1 med sig, så de behöver ju inte trycka på hur mycket, men att spela på någon kamp, det är skönt för dem. Det är stora ytor, de kommer få Napoli att springa, så att, men jag tror ändå att de kommer balansera upp den här. Till slut så kommer de vinna matchen. Då ska vi kolla på oddsen för slutsegrar i Champions League, och det ska väl läggas till då att de 4 matcherna vi har pratat om, de kommer tillhöra samma sida i slutspelsträdet, där då vinnaren Barcelona-Napoli möter vinnaren Bayern München-Chelsea och Juventus-Lyon möter City Real. Om vi tittar på listan här, Christer, är det något som sticker ut för dig? Nej, egentligen inte. Det är som jag tänkt hela tiden. Bayern München kommer stå där som segrare utifrån vad jag sa tidigare också. De har en aura, de har en tydlig grej. Alltså, de är en vinnare. Från grund och botten, helt enkelt. Så jag tror på 4 gånger. De löser ett
eventuellt Barcelona i kvartsfinal? Ja, det gör de. De kanske inte på bortaplan, men på hemmaplan så kommer de måla sönder dem, helt enkelt. Och det ska vi väl ändå lägga till, att det är ju nu bara enkelmöten i Portugal. Så att det blir ju bara en match i kvartsfinaler och semifinaler. Och jag vet inte hur mycket det skulle kunna påverka, men då kanske det blir starkast lag vinner i just det. Nisse? Mm. Jag ser, det är några lag som är ganska högt uppe. Atletico Madrid, kanske PSG också. PSG lyckas ju aldrig. Precis, och det här handlar väl om att de kanske har en lättare sida än Man City och Bayern München. Det som är intressant också, jag skulle säga Real Madrid, om de lyckas ta sig förbi Man City, så har de en lite lättare. Jag ser med Juventus, Lyon där. Så bra odds på dem, men då måste de ta sig förbi Man City först. Snodde Nisse mitt speltips här som vanligt, men jag tror också att, eller jag tycker att 20 gånger på Real är alldeles för högt. Jag tror att det är en 50-50 duell mot City, och sen tycker de ska vara favoriter mot alla andra lag, och löser man City då står man inte 20 gånger på söndag kväll. Men vi får helt enkelt se. Jag vet vad jag ska göra fredag, lördag kväll i alla fall. Då ska jag kolla Champions League. Men nu släpper vi de matcherna. Vi ska ringa upp Mats Gren för att prata lite blåvitt och de intressantaste allsvenska matcherna i veckan. Innan vi går in på veckans allsvenska matcher så har vi med oss Mats Gren från Göteborg. Varmt välkommen till Studio Oddset Fotboll, Mats. Tackar, tackar. Hur är läget idag? Jo, det är ju alltid en bra dag eftersom man har spelat en match och vunnit självklart och kunnat ta med sig 3 poäng. Så det känns riktigt bra. Nu börjar det ju sätta sig lite grann. Det ser ut, vi pratade ju lite innan säsongen här. Det ser ut att bli ett tvåhästars race. Det finns väl ingen anledning att ändra på målsättningen att ni ska slåss om SM-guldet? Nej, den målsättningen ska vi självklart ha kvar. Den hade vi redan före, men som du säger nu också efter 8 omgångar så har vi fått en bra start, och det är klart att vi inte ska ändra på det. Okej, vi fortsätter att önska Kopparberg lycka till, men nu tänkte vi kolla lite. Du har ett förflutet i IFK Göteborg. Nu vinner man en cuptitel och sen möter man samma Malmö FF och får stryk. Och nu börjar det bli lite kärvt nere i botten för Blåvitt. Hur ser du på deras säsong hittills? Ja, det som har saknats framförallt är ju en målskytt. Jag har ju sett ganska många matcher på tvn också, de jag har kunnat se. Jag följer det självklart. Och så det har ju känts, framförallt i flera hemmamatcher, då har det ju känts som man borde ha vunnit dem. Bland annat Falkenberg då, innan Malmö och Helsingborg. Och även ja, precis. Helsingborg. Det är flera stycken som man har spelat oavgjort i, och oavgjort kommer man ju som sagt ingenstans i tabellen riktigt. Så nej, men det börjar ju kärva till sig. Man har ju bara 1 poäng ner till kvalplatsen. Så man får ju hoppas att det inte går nerver i det och att de kan komma ur det ganska så snabbt och jobba sig uppåt. Det är ju min förhoppning. Som gammal sportchef, hur mycket tid köper sig på Järsbagi med en cuptitel? Men jag tror att Poja sitter ganska säkert ändå, för man måste ju också titta lite grann. Det känns som man just nu inte har riktigt pengarna och möjligheterna att plocka in det man egentligen skulle behöva. Så jag tror nog att styrelsen och ledningen har ganska mycket förståelse och ganska mycket tålamod. Men det är klart, skulle man rasa ännu längre ner så någon gång tappar man ju alltid tålamodet och känner att någonting måste göras för att kanske skaka liv i truppen också. Vill du lägga till något medan vi har Mats med oss? Nej, det önskar jag stort lägga till nu i resten av säsongen. Det ser ju väldigt, väldigt bra ut, så det är bara att fortsätta trumma på. Ja, tack så mycket, Nisse. Få hem det här SM-guldet, det första SM-guldet i Kopparberg. Det vore väl en fin merit att ha? Ja, självklart. Det är någonting man strävar efter här, självklart. Och plus att den andra målsättningen är att försöka överleva den enda omgången som vi har i Champions League på hösten nu då, så att vi är med där på våren. För finalen går ju faktiskt i Göteborg sen på våren då i maj. Så den skulle ju vara fantastiskt att ta sig så långt som möjligt. Men självklart, vår första målsättning är att försöka ta första SM-guldet. Ingen snack om det. Stort tack, Mats Gren, för att du ville vara med i Studio Oddset Fotboll. Ja, tack själv.
Och vi ska gå vidare här nu och prata om två matcher till veckan i Allsvenskan, där vi börjar med Skånederbyt Malmö-Helsingborg. Vad säger du, Christer? Malmö har varvat igång nu, känns det som. Ja, jag tycker att Malmö har varit väldigt, väldigt bra. Alltså, de är väldigt lugna i sitt sätt att leda matcherna. Även om de kanske inte alltid har bollen, så ser man att det är en trygghet. Till slut så maler de ner lagen också. Nu var det en plump i finalen givetvis när man ger bort den. Ja, en match man ska vinna med kanske 2-3-0. Men det är fotboll. Det gäller att göra minst misstag också. Och nu så möter man sen då Göteborg igen i söndags. Och mer eller mindre roterar halva laget. Och bara är lite större än vad Göteborg är. Ja, det är de absolut. Det som är också viktigt är ju att de som kommer in tar vara på chansen och gör det på sånt sätt som man gör det och maler ner Göteborg som så väldigt trötta ut också. Om de har varit ute eller om de har varit nöjda med den här cupsegern, det får någon annan säga. Men en tydlig seger, absolut. Och så Helsingborg då, de förlorar inte men de vinner inte heller. Och lite som man skrev inne på, kryss kommer man inte så långt på. Och nu har alltså Helsingborg 5 raka kryss. Ja, det är efter en väldigt tuff start också, man glömmer när de inte gjorde mål. Jag tycker väl ändå att Helsingborg börjar växla upp. Jag tycker att de hittar en bättre stabilitet bakåt. Med Olsson kanske framförallt som mittback där. Så, nu handlar det mer om att få igång Hulk ännu mer och börja göra lite mål och vinna matcher. Ja, för senast gjorde ju Hammarbys målvakt mål åt dem. Det var ett mycket, mycket märkligt målvaktsingripande får vi säga. Och så släpper de in det sista som händer och tappar 2 poäng. Och det är väl klart att tydlig favorit i Malmö i den här absolut, matchen. Absolut, absolut. Det är en match som Malmö definitivt ska vinna med ett par mål. Det tycker jag definitivt. Men 1-24 är lite lågt. Ja, det är derby. Och det är väl kul att få ett Skånederby också. Vi har saknat dem ett tag här nu. Så det ska bli kul. Ett derby... Tyvärr utan publik såklart, men väldigt kul för Helsingborg tror jag att få det igen. 1-24 i årets allsvenska är väl alltid för lågt, måste ju jag personligen säga. Så går vi vidare då, Bartosz Szczeslak, säger man så. Så säger man, eller? Jag tror det. Ja, när man har lyssnat på honom så låter det som att han säger så. Han sitter förhoppningsvis inte fast i en buss här nu, 4 timmar innan matchen mot Elfsborg. Vad tror du att han kommer trycka vidare på här nu? Nej, han kommer göra precis som han gjorde nu. Sätta försvarsspelet först och främst. Och sen hoppas på att man får lite tryck där nere och skapa lite chanser. Ta vara på de få chanserna som kanske dyker upp. Utan det handlar om att få en trygghet nu i AIK. Att ta poäng. Nu möter de ju ett otroligt starkt Elfsborg som vägrar förlora. Så att, det är en tuff match för dem. Absolut. Innan vi går in på Elfsborg, såg du något som han hade förändrat tydligt? Och Kalmar. Ja, det tydligaste man såg är ett rakt 4-4-2-försvar. Och inget man-man, utan ge varandra understöd, var stabila, var tajta. Duellspel, att vinna duellerna, vilket var väldigt tufft i Kalmar, som är väldigt fysiska. Sen offensivt så tycker jag att där såg man inte riktigt några linjer i det, hur man skulle göra mål. Så där finns det lite kvar att jobba med. Och ditt gamla Elfsborg då? Väldigt bra hittills den här säsongen. Man känner inte riktigt igen Elfsborg så som man har lärt känna Jimmy Thulins Elfsborg. Men å andra sidan har man 21 poäng och ligger 3 i Allsvenskan. Ja, och det får man absolut säga att det är otroligt bra. Det som också är intressant är också att man inte har bara ett bollinnehav utan man är lite rakare och man har mycket fart på kanterna med Alm, Karlsson och sen Frick som tar alla dueller. Mm. Det blir ett tryck, det är mycket situationer som ramlar ner och man gör ju mycket mål nu på slutet här i alla fall. När jag var nere i Borås här för ett tag sedan så klagade de på att de gjorde för lite mål. Plötsligt så öser de in mål. Och man tycker också att man ser en aura på spelarna, på ledarna, att vi kan inte förlora. Det är ungefär den känslan som jag fick där nere. Väldigt jämna odds. Höga ja, och absolut, jämna odds. Absolut. Men som AIK kan ju absolut inte vara nöjda med hans kryss. Det finns bara en sak hemma när AIK spelar och det är full fart framåt. Mm. Och oavsett var man ligger i tabellen så ska man gå ut för att vinna. Nu har ju faktiskt Elfsborg tagit väldigt mycket poäng på gräs. Mm. Det är väl deras fördel ändå att de kommer upp med en större fält. Vad är det nu är för typ av gräs på Friends den här veckan? Ja, vi får se. Men som sagt, jag tror faktiskt att det blir ett kryss. Och jag tror nog att det kan bli målrikt också faktiskt. Jag tror att det kan släppa för båda lagen lite grann. Eller om vi pratar AIK framåt. Sen handlar det om att täppa till och få lite självförtroende därifrån. Men ett kryss ligger nog närmast hans. Och vi får se om de här matcherna dyker upp, för nu så ska vi i studion berätta våra bästa speltips.
Ska vi se vad vi har hittat här i studion att tipsa om spelmässigt. Om vi börjar med dig, Christer. Ja, jag har tittat igenom den här listan lite grann och tittat att Malmö-Helsingborg. Ett Helsingborg som inte leds av Mellberg eftersom han blev uppvisad på läktaren. En faktor, tror, tycker du? Det tycker jag definitivt. Istället ska assisterande komma in och leda laget. Det blir inte samma sak. Det blir inte samma tydlighet där ute. Jag tror att Malmö vinner rätt så komfortabelt. Så jag tar minus 1,5 på Malmö till 81,77. Tycker jag är bra spel. Känslan är väl också att Malmö kanske vill verkligen statuera exempel mot Lillebror där i Skåne. Absolut. De kommer inte stanna. Sluta trycka på gasen. Nej. De är egentligen i kapp. De är i kapp nu, Norrköping, och nu vill de... Och då kan väl jag haka på då, så brukar vi inte göra, men nu har vi det på bordet här. Jag kommer gå på Häcken. Jag tycker Norrköping, nu får man inte, man gör inte tvåan på Mjällby här, och jag tycker att det har sett lite trögare ut, och ett Häcken som jag tror är rätt revanschuget. Jag tycker man gör en bra match mot Djurgården, man får inte med sig någonting, och man har sett väldigt, väldigt bra ut hemma på Bravida. Så får man då 2,85 på Häckens seger, då tycker jag att det är värde att nypa det. Så då leder alltså Malmö allsvenskan, om vi får tro oss i studion. Du hamnar i Europa League. Ja, jag struntar i allsvenskan för att räcka med. Ja, jag är Europa League. Wolverhampton. Han hade en fin säsong, tycker jag. Möter Olympiakos. Har 1-1 från första matchen. Och ja, vi pratade i grekiska lag, inte jättebra på resa. Och jag tycker Wolves, de ser stabila och starka ut, så... En etta till, vad var det? 1,72. Och den spelas ju då som andra möte i 16-delsfinalen innan Europa League går in i 8-delarna. Christer Mattiasson, vi ska börja runda av, men först ska vi titta på lite bilder från din karriär. Okej. Okay. Ska jag hålla i hatten? Alla tycker det är så roliga. Det här är alltså ute nu, viralt. Och här är det då när du blir den äldsta kometen genom... tiderna kanske. Och jag till och med äldst på bilden där. Vad är det? Thomas Nordahl och... det är Bengt Madsen, kan det vara det? Det kan nog vara faktiskt. Alltså jag förstår att det är svårt att undvika att ge dig årets komet. Du vinner alltså då skytteliga och assistliga. Vad var det som liksom föll på plats så pass sent i din karriär? Vad som föll på plats. Alltså, jag har alltid gjort mycket mål. Alltså, det har präglat hela min fotbollskarriär. Alltså, ändrat från division 5. Det jag startade en gång i tiden. Och i detta året så var det ingen som visste vem jag var. Jag kommer upp som nykomling till Allsvenskan. Får lite flyt, gör mål i början. Har Moses Enseboga, har Berglund runt omkring mig. Jag har en Claes Hallin. Många som gav andra plats som gav mig också möjlighet att göra de här sakerna. Så att... Sen så tror jag att det är en bild här på... Stuart Baxter. Ja. Du var lite inne på det. Hur är han att jobba med? Ja, han var tuff. Han var tuff. Gick du inte i elvan, då existerar du inte. Alltså, han var en typisk engelsk tränare. Han var taktisk. Han var bra på många sätt och vis. Han fick ett AIK vinna SM-guld på 25 gjorda mål. Och det gör man ju kanske inte. Han tog sig an Champions League-kvalet på ett bra sätt tillsammans. Och så fick han ju också ett bra lag. Det värvades ju spelare inför 99 från alla håll och kanter. Martin Åström, Kärnström, Kåmark kommer, Andreas Andersson kommer. Alltså det är ju otroliga spelare som kom till det här laget under det här året. Det var otroligt kul att spela det här året. Det går nog rykte också om att du är lite lik Stuart på linjen när du coachar. Det rålas en del. Det brålas en del, absolut. De ska veta att de lever där ute. Det går inte att stå tyst. Man måste leva sig in i matcherna. Tyvärr så tar jag lite för mycket plats emellanåt för spelarna. Någonstans ska jag kanske sätta mig tillbaka och ta det till ålderns höst. En vacker dag, vi får se. Nisse vet ju, vi spelar korpen ihop och jag styr lika mycket där som på plan. Så att man får veta att man lever där också. Jag ger en passning, alltså. Han har varit snäll än så länge, men om jag missar någon dag så... Har han kvar förmågan att göra mål? Ja, absolut. I de matcher vi har spelat där så är det väl ett snitt en 3-4 per match. Så de kommer med jämna mellanrum. Det är inte de bästa backlinjerna. Ja, vilka målvakter du ska inte se. Alltså, det finns mycket där att ta på. 200 kilos backar som man möter. Det är stora killar. Det är svårare att ta sig in i straffområdet därifrån. Man måste vara rädd om sin egen hälsa. Ja. Stort tack, Christer Mattiasson, för att du ville gästa studios i fotboll. Kul att vara här. Vi ses nästa vecka, precis som vanligt. Och vi som har gjort Studio Oddset Fotboll den här veckan säger tack och hej.